Ja, då tänkte jag att vi skulle se hur man kan bygga vidare på sitt kursupplägg. Ja, i förra videon så skapade vi 4 stycken lektioner, måndag, tisdag, torsdag och torsdag. För så ser min standardvecka ut för det här kurstillfället som då är matte 2B våren 2013. Det här är så varje vecka i princip fram till vad då slutet på maj. Och att sitta och skriva in alla de lektionerna här för hand är ganska tråkigt. Så istället kan man göra så här, att man tar och markerar alla lektioner, eller de lektioner man vill, de här 4 typiska lektionerna. Och sen så säger jag att vi ska repetera dem. Under Advanced Actions här så finns något som heter Repeat Until. Klick. Och sen så säger jag repetera det här till den 31 maj. Jag behöver inte ange någon tid för det faktiskt. Kör. Då rasslar det till i bakgrunden här och den skapar eller kopierar de här lektionerna, de här tiderna på lektionerna fram till sista maj. Vi ska se här, april, maj, 30 maj, torsdag 30 maj blir sista. Jättetrevligt, vi slapp göra det här för hand, skönt. Man kan ju också tänka sig, eller det återkommer till förresten. Om vi går här till kalendern nu så ser vi det finns här. Måndag, tisdag, torsdag. Måndag, tisdag, torsdag på det här viset. Repeteras. Sen kanske det är så att vi har öppet hus på min skola. Och måndag 28 så har vi inga lektioner. De är faktiskt flyttade till lördagen efteråt. Kan jag så smidigt bara dra den där dit. Och så har den här blivit flyttad. Kan vi se om det stämmer här då. Om man går till administrationssidan. Så man kan vara säker på att det ser ut som man vill. Här har vi plötsligt en lördag inlagd nu. Det verkar jättebra. Om det är så att vissa dagar försvinner. Det kanske är någon vecka här som det är sportlov. Vad vet jag. De här 4. Så kan jag bara markera dem och sen säga radera. Så försvinner de härifrån. Får upp lite kryptisk text här. Och som sagt, det är ganska oputsat här än så länge. Men jag visar vad vitsen med de här är i alla fall. Så, då har de försvunnit. Och vill jag, om det är någon enskild lektion som ska flyttas på något vis. Säg nästa vecka eller veckan efter det, 22 januari. Så kanske tisdagslektionen ska börja en kvart senare, jag vet inte. Gå in och redigera den. Får den här heta någonting bara för det senare lagd lektion. Då ska den här börja 10.40 istället och den får hålla på en kvart längre också. Så. Spara. Så kan man redigera och gå runt med sina lektioner. När man väl har skapat, eller kanske är det så på din skola också, att många lärare, många kurser följer samma schema, exakt samma schema. Jag har till exempel lektioner i något som heter block 4 och då finns det massor med lektionstillfällen som ligger där. När man väl har matat in sina lektionstillfällen, plockat bort studiedagar och lov och allt vad det är, så kanske man vill vara snäll mot en annan lärare som har samma block och precis samma tider. Då kan man faktiskt exportera allt det här, alla lektionstiderna man har. Och det finns det verktyg för, det ska jag inte göra just nu, men det finns sådana verktyg om man vill det. Ja, det var så mycket just nu. Jag kan kolla på den här veckolistan igen förresten. Veckolistan ser ut så här. Och vi kan, ska jag ta och visa alla veckor. Den visar som standard 2 veckor, de 2 kommande veckorna. Nu tar vi och visar alla. Vi gör en utskrift av det här nu då. Så vi har en vecka i taget. Fram tills det här tar slut. Och det var det. Vi ses i nästa video. Hej då!